det som är viktigt tycker jag är att man förbereder hästen lite innan så den är med på noterna vad som ska komma skall. Att man kanske samlar upp den lite i hörnet innan och förbereder att det är någonting som ska hända. Att man väl sänder ut på diagonalen, har den väldigt rak. Och sen att man kan öka på. Det viktiga är att man inte ökar på för mycket så att det bara går fortare och fortare och fortare. Utan det viktiga är att man känner att man ändå kan liksom stämma av med lite, kanske sitta till lite i början och sen liksom successivt öka galoppen. Och sen kunna successivt ta tillbaka den så att det inte blir en rivstart och en liksom handbromssladd i slutet. Utan fina övergångar men ändå liksom noggrant och välplanerat.